Varmt välkomna till Google Suite goda exempel nummer 1 2021 med mig och Kim här. Och idag så har vi tänkt fokusera på Meet. Det är ett väldigt hett ämne. Många ställer frågor, många har problem, många har undringar. Så att här har vi en litet tänk för idag för våran inspelning. Vi satt förra veckan här och förövade lite och tänkte hur man ska göra för att saker och ting ändras ju lite då och då också. Så att vi ska försöka att ge en samlad och lugn bild på vilka funktioner man har. När man har Enterprise, när man inte har Enterprise. Och så lite olika förutsättningar för att nu Meet startas. Så att Kim kommer att dela och vi kommer att prata ihop. Så håll till godo. Var börjar vi, Kim? Ja, vi har dagens program lite här att visa lite fokus på funktioner med och utan licens och vad som skiljer en fullständig licens jämfört med en studentlicens. Och när man inte har Enterprise och om vi tycker att det är begränsat på något vis eller bara innebär att man saknar en funktion. Och sen kommer vi också nämna lite om hur Meet upplevs beroende på hur man startar Meetet. Och vi kommer ju också gå in på det, hur det är när världen har Enterprise, vilka möjligheter världen har då. Det är också en viktig aspekt att tänka in. Just det. Se så. Och i den tanken kommer på att vi skulle ha printat fram ett nytt fina dokument om det där. Det har vi bäddat in, ditt fina dokument, inbäddat på Geg Swedens hemsida, gegsweden.se. Precis. Den ligger där under en rubrik som heter Meet. Fakta. Bara fram den så kan vi titta på den. Men vi kan ju länka till den i, ja. Vi ska ju göra ordentligt nu i YouTube-beskrivningen också. Ska vi lägga in lite tider så att man ser när vi pratar om vad utifrån innehållsteckningen. Så folk kan spela sig fram och så kommer vi även lägga med länken till ditt faktablad där. Ja, det är med så bra. Den. Så, då flippar vi vidare och går över till vår första punkt. Vi pratar om de olika funktionerna som finns. Och jag kommer också då hoppa mellan listan som vi visar här och ett aktivt Meet där jag kan visa och klicka var det finns. Så här nämner vi då att om man har Meet med Enterprise for Education, då har världen, alltså den som organiserar mötet, tillgång till en del funktioner. Och då börjar vi med access till värdkontroller. Och värdkontroller är en funktion här nere till vänster under en blå sköld med ett hänglås på. Där man kan kontrollera vem ska få göra vissa av sakerna som till exempel vem ska folk få lov att dela sin skärm. Det är av och på funktion som man kan stänga av. Nej, de kan inte dela sin skärm. Kan de få skicka chattmeddelande? Ja och nej. Och också den större funktionen som heter snabbåtkomst där man helt enkelt kan se till att slippa få in objudna gäster. Jag tror att Bergsjöskolan i Göteborg hade ett problem med det nyss. De hade elever som kom in. Elever inne i mötet busade, plockade den länken och skickade den på olika sätt. Och så var det andra elever från andra skolor som kom in och busade. Det var en fråga från Katrin Larsson där. Det minns fel här nyss. Ja, och det hade ju den här lösningen då. Precis, vi har ju inte en riktig lobby i Google Meet utan om någon vill gå med och inte är inbjuden så skickas det ju en förfrågan till världen. Och denna snabbåtkomst här gör att alla som inte är direkt inbjudna i händelsen, antingen i kalenderhändelsen eller har blivit inbjudna direkt i Meet, måste fråga om att komma med. Tyvärr så är det fortfarande störande därför att världen måste ta hand om de här ansökningarna om att få lov att komma med. Och då kan man neka dem, men man måste fortsätta att klicka dem på att neka dem. Men om man har slagit av den här så innebär det ju om man kastar ut en person en gång så får de inte komma tillbaka in sen under det mötet. Ja, för mig, det ska vara två gånger, ska vara fullständig. Om någon blir utkastad två gånger tror jag det är omöjligt. Då kan de inte ens be om att få lov att gå in igen. Nej, okej. Okay. Jag tror det var så.
Vilket då innebär att om man gör det med en elev och sen så använder man samma Meet en annan lektion, så kan de alltså inte komma in, utan då måste man bjuda in dem. Sen det kugghjulet där visa alla värdeinställningar, den är väl lite lurig. Det finns väl inga fler värdeinställningar? Nej, det är det inte faktiskt, utan det här är en upprepad funktion, därför att värdeinställningar kan man också hitta här borta under aktiviteter. Nej, förlåt, under användare. Här finns värdkontroller. Och klickar man på den så ser man här visa alla, och den tar oss tillbaka till samma fönster. Ja. Det är väl en förberedelse för att de kommer att ta fram mer värdkontroller, så kan man tolka det. Jag skulle kunna vara också det att de har återanvänt lite kod här. Därför att de tror att den här sidan kanske kan ha ännu fler inställningar. Men det här är snabb kontroll till det. Ja, men det är gött. Ska vi hoppa in på lite smågrupper då, eller? Ja, så då hade vi det. Jag stänger det kort här. Under den här nya ikonen som är triangel, fyrkant och cirkel, som heter aktiviteter, så finns det då de tre enterprise-funktionerna som den som arrangerar kan använda. Smågrupper är det som kallas breakout rooms på engelska. Att man helt enkelt kan dela upp användare i flera grupper. Och om vi gör detta lite sneaky här, snabbt kopierar jag över och slänger in den här länken till Anders, så att Anders också kan vara med på ett hörn. Jag har en miljon andra konton, så då kan jag ju också in med dem lite vid sidan om här. Så att vi ser att vi har mer än en användare. Det blir inte mycket smågrupper av om man faktiskt inte har flera användare inne i gruppen. Så då passar jag på att lägga in några av mina konton. Flera personer vill delta i det här samhället. Neka alla, visa alla, så nu. Den var ju snygg. Där kommer den, och det är precis det. Så om man då får en klass med 30 personer och alla går med, pang, de är inte inbjudna och alla går med samtidigt, så får man en sån här fin lista. Så jag behöver inte gå in och godkänna 30 gånger, utan det kommer en lista som det här vill vara med. Då kan jag få fram att visa. Och då kan jag tillåta en i taget om jag vill, eller tillåta alla. Så i det här fallet var det bara jag som gick in i mitt eget samtal. Och då var vi med här, va. Och om jag då drar igång konfirmera smågrupper, så börjar den med två, eller om man har haft någon annan uppdelning. Nu är vi inte så många, så därför så är två grupper fine. Då skulle man behöva vara fler grupper, så det är bara att öka antalet grupper här. Och då när man klickar på blanda, så fördelas användarna på de olika grupperna. Så de är ju automattilldelade när man ser dem. Vill man bara snabbt shuffla, liksom, trycker man blanda. Precis. Jag har fått feedback att det var någon som ville köra 17 grupper med en stor 50 personers samling. Och de upplevde då att när de drog upp detta till 17 och körde blanda, så fick de ändå inte användare på alla 17. Så jag sa till dem att de måste ge feedback till Google om det, att det är något strul där då. Så när man är missnöjd så har man rensa-knappen? Precis, samma upplevelse. Nej, det var inte bra. Jag vill ta bort dem igen, eller jag vill göra om grupperna. Så kan man ta bort dem ifrån gruppen. Så kan man manuellt dra och släppa också, tycker jag är jätteskönt. Jag tycker det är intuitivt. Det är enkelt på det här upplägget. Och man kan också dra sig själv. Jajamensan. Om man vill påbörja upplägget med att man själv är med i en grupp från början. Liksom. Mm. Och det här kan man ju preppa innan som mötesdeltagare. När man kanske sätter dem på en och gör en liten uppgift. Man kanske gör en enkät på något sätt. Ja, du kan skapa grupperna, men du kan inte göra något med människorna eftersom de inte finns med. Nej. Man kan inte fördela människor om de inte är inne i samtalet. Sen timern är ju fantastisk. Jag börjar skillnaden också. Vi kan visa att det går fint att döpa de här grupperna till vad man vill. Yes. Som passar liksom i upplägget. Man kan välja att ha en timer med, så att folk vet om hur länge de ska hålla på. Och då betyder det här avslut smågrupper, betyder att deltagarna får en begäran att gå tillbaka till huvudsamtalet. Så att det är ingen automatiskt fullständig stängning av smågruppen. Man tvingas inte ut ifrån smågruppen. Det kommer en liten ruta där det enda du kan göra är att klicka på knappen. Och då tar den tillbaka dig till huvudsamtalet. En hel del som har missuppfattat det här. Ja, man blir inte tvingad.
Jag kan ju tänka mig att det kommer komma en sån funktion att man också kan tvinga när de får tillräckligt mycket feedback från elever som inte kommer tillbaka från gruppmöten. Ja, precis. Om jag kör så här, jag väljer öppna rum, då skickas det då en inbjudan till alla deltagarna att de ska vara med. Och då såg vi att jag glömde ju fördela folk, så får vi gå tillbaka givetvis. Vända. Nej, just det, förlåt, vad är det som jag tänkte fel? Nu visar den att alla är fortfarande kvar i huvudsamtalet och har inte gått över till sin grupp. Så då ska jag se om jag hoppar över till en av deltagarna, så ska vi se om jag kan visa det. Och ska jag justera min delning. Inspelningen funkar ju, följer ju inte med in i smårummet då. Precis. Och därför så bröt jag min delning. Så gör jag om delningen. Och så då ser vi detta i min delning då igen av upplägget. Och så ska jag gå in till en smågruppsdeltagare. Då ser vi att smågruppsdeltagaren har då fått en inbjudan att gå med i ett breakout room som heter grupp B. Och då väljer jag join. Startas en ny meet. Helt fristående från huvudsamtalsmeetet. Och det är därför det här med att spela in inte följer med, för det är ju inte längre samma meet. Snabbt kan jag då visa att i mitt huvudsamtalsmeet, det här är jag som arrangör, så ser jag att admin Kim, han har hoppat in i grupp B. Jag kan gå över till Kim Nilsson och se att den användaren är inbjuden till grupp 1. Den joinar. Fast det här ser man inte nu på bildinspelningen. Eller? Jag tror det, för att det är fortfarande jag som presenterar. Så länge du kan se det så... Vi får det. Se. Ja, vi hoppas att det är så. Jag presenterar nämligen hela tiden här, så att då tror vi att det kommer med i inspelningen. Och här ser jag nu att då både Kim och admin Kim gått med i varsin grupp. Vi har en indikation här att smågrupper ska sluta om 3 minuter. Jag kan gå över till grupp 1. Så här går med, jag som arbetar och går med i grupp 1. Flikdelningen ligger fast, vilket är imponerande. Så fortfarande rätt ut för mig, så du borde fortfarande se nu. Nu är jag inne i grupp 1, Anders, så då ser du att jag är inne i grupp 1 i min presentation. Jajamensan. Ja. Så då ser vi, och där har jag då som arrangör möjlighet att lämna. Och när jag lämnar så går jag till huvudsamtalet, eller så kan jag gå direkt över till grupp B. Som ju då igen är en helt separat meet. Jag ser om ljudet följer med här i mat. Precis. Mitt ljud är ju från en helt annan meet, så därför så är det lite olika. Så att se, nu är arrangören över i grupp B. Då finns det en funktion för en så kallad elev eller deltagare att be om hjälp. Den är väldigt bra. Och då ska den slå igenom så att arrangören ser det. Och då snabbbytar jag över till hit, för här är jag som arrangör och då har jag sett att det var, jag tror att ni hann se att det fanns en liten ruta där. Grupp 1 bad om hjälp, stod det. Och ser ni här också, det ligger kvar informationen. Bad om hjälp, står det här. Så jag som arrangör ser hela tiden att någon har bett om hjälp och kan gå över till den gruppen och hjälpa den personen som bad om hjälp. Sammanfattningsvis, smågrupper, väldigt intuitivt. Men det finns lite småfallgropar. Man får testa sig fram. Jag tror nästan vi får gå vidare till fler verktyg, Kim. För att det ska vi göra. Jag stänger rum. Det här är också viktigt. Jag stänger rummen. Så stänger alla rum så blir det lite snabbare. Jag går ytterligare och väljer stänga en gång till. Stänga alla rum nu betyder fortfarande inte att deltagarna ute i grupprummen kommer att tvingas in. Så därför så visar jag det väldigt kort. Den här varningen får man att breakout room, smågrupper har slutat, hoppa tillbaka till huvudsamtalet. Och då ser jag här borta att en av mina elever har hoppat tillbaka till huvudsamtalet och en sitter kvar. Jag kan aldrig tvinga den rackaren att gå bort ifrån bitet.
Yes, men det får man skicka in feature request på så kommer de säkert att fixa till det. Ja, så är det. Så är det. Då ska vi se. Hur kan en lärare förbereda lite kring enkäter då? I ett möte? Då har vi under aktiviteten så har vi funktionen enkäter. Det här är smidigt tycker jag, att kunna sitta och göra ett utkast när man själv går in i mötet en kvart innan. Och man förbereder ett par saker som man vill kunna köra under ett meet. Då brukar jag försöka göra en för mycket, om man säger så. Fast relevanta saker utifrån vad passet handlar om. Sen får man se vilka man vill använda. Där, så då kan man spara den. Så ligger den där om man kan skapa en till då. Och välja om man vill visa resultaten för alla eller inte. Det beror ju på hur Precis. man vill göra övningen. Snabba små tickets, svar man kan få från Precis. eleverna under distansundervisning. Och sen när det är dags att visa frågan för, eller enkäten för eleverna, så drar man igång och startar den så att omröstningen är igång. Och då för den som är deltagare, han är inte vissa det, men då dyker det upp. Precis som när man chattar så dyker det upp en liten avisering som säger hej, det har dragits igång en enkät och det syns en liten aviseringsikon under aktiviteter där man kan gå in och se att det finns en enkät och då kommer frågan om man kan svara då. Och denna frågan är aktiv, står det då live och då kan man klicka i. Och då ser vi också här att det noteras vem som har svarat och vad de har svarat. Och det är ju information som sen arkiveras tillsammans med till exempel närvarorapporter som vi kommer att nämna sen. Alltså efter mötet, när arrangören har avslutat sitt möte, så kommer man få en rapport på alla enkäter som man har gjort. Och vem som har svarat vad. Precis så. Och det får man ju också då på nästa funktion som nu ska visa här nu, frågor och svar. Den skiljer sig lite från chatten. Man måste förstå skillnaden på det lite. Exempelvis chatt. Om man har folk som kommer att gå in och ut ur möten så nollställs ju chatten. Man ser ju inte historiken på chatten. Men frågor och svar, där ser man alltid historiken. Det behöver man tänka till lite på hur man börjar en lektion, att man ber eleverna att skriva sånt som man vill ta upp under passet. Och då kan även de andra rösta upp om nu då organisatören visar den frågan. Organisatören kan också välja att dölja den frågan. Man döljer inte den för den som har ställt frågan, men man kan dölja den för alla andra. Så att den som ställer frågan känner sig inte bortvald på något sätt, men man har ett litet öga där man kan Ja, så här markera. kan man alltså dölja den. Alla frågor som ställs är synliga för alla från det att man har ställt den fram tills dess att den som är arrangör väljer att dölja den eller markera den som svarad. Om man väljer den som markerar som svarar, eller tar dölj först, sådär, så står det att den är dold. Och det kan också den som har ställt den se. Alla andra ser den inte överhuvudtaget. Och noterar man den som besvarad, så precis som det är, så syns det också en liten bock då, answered, där uppe. Den är besvarad. Och det här blir ju snyggt nere i kalkylarket som kommer också på frågor och svar. Ja. Tyvärr kan man inte så snyggt som i Google Presentations Q&A-funktion visa frågan för hela klassen i storbild, som jag tycker är väldigt fint. Det är jättebra. Ja. Man får Också en fundera. feature request att skicka in. Ja, jag har sagt det redan från början, de sa att den skulle komma, att det här borde ni ha, eftersom de vet hur man gör. Har det så fint i Q&A. Det var frågor och svar. Och så ser ni också, det är små knappar här för att tala om, ska frågorna fortfarande vara aktiva eller inte? Så kan man stänga av och då kan inte då deltagarna fortsätta ställa frågor. Och det är samma inne på enkäten. Man får också gå in och avsluta omröstningen. Så att inte den ligger öppen hela tiden, utan det finns ju ett läge där man kanske vill gå över till omröstning 2. Men då har vi visat tre funktioner, Kim, som bara världen kan starta. Nästa punkt på listan är Meet Recording, obegränsad livslängd. Då pratar vi om Enterprise for Education. Precis.
Enterprise for Education har en möjlighet att spela in och inspelningsfunktionen hittar man under de tre små prickarna. Och då dyker spela in mötet upp. Klickar man igång det så kommer det fast en fråga och säger, har du kollat så att det är okej att spela in? Det här är ju också amerikanskt. CYA-upplägg, cover your ass. De vill vara säkra på att inte de gör någonting som är felaktigt. Så därför så varnar de alltid att den som vill göra något så ska kolla ut det. Jag vill mäta att för enligt svensk lag så är det så att om en person vet om att det spelas in så är det lagligt. Vad var det 8 timmar man har möjlighet till? 8 timmar kan man köra igång en inspelning på. Sen så kommer den automatiskt att avslutas. Men då kan man bara dra igång en ny. Och man kan hålla igång ett möte i 300 timmar. Så att samma meet kan vara aktivt i 300 timmar. Och under den tiden kan man köra X med 8 timmars inspelningar. Om man vill. Jättefina MP4-filer som kommer ner rätt i sin drive. Som man då kan göra vad man vill med. I övrigt precis, mot andra precis. System och så. Indikerar väldigt tydligt för alla deltagare att inspelning pågår. Stor röd knapp uppe till vänster. Och då avslutas naturligtvis exakt likadant. Jag klickar sluta spela in här. Det känns som att en feature request borde vara paus inspelning. Ja. För annars blir det en ny inspelning. Det var som jag sa, det blir ju klippt, sönderklippt liksom. Mm. Man skulle vilja köra 15 minuter, men att det är 3x5 så blir det tyvärr 3 separata. Ska vi ta lite kort och snabbt, Kim, kring det här med att sätta upp Meet Livestream. 250 deltagare och svenska telefonnummer. Så att vi kan hålla oss till våra 30 minuter. Vi provar. Meet Livestream är ett sätt att dra igång en inspelning för Meet i kalendern. Jag tror inte vi ska stega oss igenom hur man gör, för då tar det väldigt lång tid. Ja. Men upplägget är att det finns en instruktion för det. Det är ganska många steg. Man behöver göra kalenderdubletter och annat sånt. Men det gör att man kan ha 100 000 tittare inom sin domän. Så man kan ha 250 inne i mötet om man har Enterprise. Och sen 100 000 tittare. Funkar väldigt bra skulle jag säga. Jag har testat det ett par gånger. Det är en smidig funktion, men det är lite pill som du säger att få till det. Ja, sätta upp det är svårt. Det är lätt att använda sen, men det är svårt att sätta upp. Enterprise ger som sagt 250 deltagare från 100 i en education. Det finns ett mellansteg för de som håller på med business och sådär. Men 100 i education, 250 i Enterprise. Call into meet innebär att man kan i mötet, jag tror att jag kan visa det här då. Yes. Så här har jag ett möte igång och då ser jag att man kan ringa in till mitt möte på det här telefonnumret med den här PIN-koden. Så ringer man på helt vanlig dum telefon, ringer in och så svarar jag som är telefonsvarare, anger den här koden så kommer du in. Nackdelen är att man syns då bara som ett telefonnummer, inget namn. Precis. Om man vill identifiera vem det är man pratar med. Det går inte att identifiera då. Och skillnaden med Enterprise och Enterprise är att om man har Enterprise är det svenska telefonnummer. Om man inte Enterprise är det i grunden amerikanska telefoner och vi kan ge väldigt dyra telefonräkningar. Så den som inte har Enterprise gör gott i att stänga av funktionen eller telefonlinjen. Den automatiska närvarolistan har vi pratat lite om. Ja, det är enkelt. Har man fler än 5 eller har man 5 eller fler deltagare så kommer man att få en närvarolista efter man har avslutat mötet. Avslutar man inte mötet utan man kör flera lektioner i rad så får man inte en per pass utan man måste klicka lägg på luren för att kunna få en närvarolista. Yes. Och sen har vi någonting som är helt fantastiskt för Enterprise. Som jag har testat flera gånger när man har väldigt stökigt runt omkring sig. Barn som slamrar, kommer in och de tappar någonting i golvet och de kommer in och bara ställer en fråga rätt upp och ner. Det brukar ju tonåringen göra, Kim. Jajamensan. De bryr sig inte så mycket. Under tre prickarna och inställningar igen. Första är ljud så finns det att ta bort bakgrundsljud. Och nu är det inte den vi kör. Men jag kan ju ha en sekund att och kan visa hur det blir. Så kan jag göra det för denna live-inspelning som är här då. Stänger jag av bakgrundsljudet och så visar jag som exempel. Nu kan vi se.
Det här hörs, tror jag. Yes. Ja. Sätter jag på rusreduceringen. Oj, vilken skillnad. Och det här finns inte för några andra Google Workspace-licenser. Alltså Business Enterprise. Det här finns bara för Enterprise for Education än så länge då. Ja, så kan det vara. Så det är ett bra exempel på hur de fokuserar för att lärarna ska ha en bra vardag. Ja. Personliga funktioner idag för alla som inte, och det gäller även de som inte har Enterprise-licens, är att kontrollera kvaliteten på mötet. Och den hittar man igen då under tre prickarna. Alltid är det så att det finns en massa funktioner under tre prickar. Felsökning och hjälp heter den. Den kommer då berätta kvaliteten på nätverket. Och det är den första här, anslutningsfördröjning. Som ni ser hos mig, det ska vara ett rakt streck i botten utan avvikelser, så har man en bra internet. Och om det spikar här hela tiden eller ligger väldigt, väldigt högt, då är det risk för mycket dålig upplevelse. Dåligt ljud, dålig video. Man hackar, man kanske inte ser eller hör någonting. Och använd de här tumme upp, tumme ner. När man ger feedback och tycker att det inte stämmer. Det är ju så Google funkar. Precis. Tack så mycket. Så finns det en systembelastning som berättar också då hur mycket jobbar det här på systemet. Och då ser vi här att jag ligger och svajar mellan 50-75%. Men kom då ihåg att jag har ju faktiskt fyra meet igång. Av CPUn som är liksom standard för när man använder ett meet. För det är ju inte på din dator väl? Ja, detta är min dator. Är det? Min dator ligger mellan 50-75%. Om du sitter på en Chromebook eller någon annan så ligger den och taggar runt 100% hela tiden. Och de som kör Teams, här har vi förklaringar lite. Om man skulle ha en sån här Teams-kurva, videomöten, skulle man se att den ligger mycket högre. Det är därför det är stora problem med det. Ja, och det syns också tydligt. Det man inte ser är till exempel om det finns någon grafikaccelerator. Men om man drar igång virtuell bakgrund, som ni ser. Anders har ju en virtuell bakgrund och jag har också det i min delning. Alltså att virtuell bakgrund, det är jobbigare för datorn. Ja. Och då hör kan du prova att stänga av din bakgrund och se hur den går ner? Ja, försöka här. Då har vi samma. Det är ju en av punkterna med. Det är en suddig virtuell bakgrund, så jag har en möjlighet här att välja. Att visa någonting annat. Och då kan jag då stänga av den. Där stänger jag av den virtuella bakgrunden. Och så är jag snäll mot mig själv. Jag har gått in och stänger av alla de andra kontot. Mm. Alla mina andra meet som är igång. Ska vi se. Jag tar och stänger helt den. Där är en meet till. Bort. Stäng. Nu har jag två meet igång, så det är fortfarande inte helt rättvist eftersom jag har två meet igång. När vi går in och checkar, så går vi ner. Och då ser vi att det är fortfarande så att nu har jag gjort alla de här grejerna och då ser ni att den här, det var tungt för datorn att jag satt och meckade. Men nu ser vi trickle down under 50% på väg ner mot 25%. Så där var jag inte när jag har legat över 50. Jag kollade snabbt på min Kim och det var liksom snäppet under, ner mot den lägre kurvan där, ja, lägre strecket. Ja. Men då sitter du på en Mac eller en Chromebook? Jag sitter på en iMac. En iMac, ja. Det är ändå också en relativt kraftfull dator. Men kollar man här på en Chromebook så kommer de ligga i det övre kvartilen hela tiden. Så den ska ju inte vara ett rakt streck då. Fast nej. I toppen. Den ska inte vara ett rakt streck i toppen. För då mår den inte bra. Ja, vad ska man säga till de användarna, Kim som... Det ska ju vara 49 personer i Meet. Men jag kan bara se 16. Precis. Har de missat en liten dralista där, va? Jajamensan. Och den hittar vi under ändra layout. Och då är i botten här finns det en möjlighet att visa hur många max ska få lov att synas samtidigt. Den lägsta är 6 och det mesta är 49. Den är en nice to have-funktion och jag förstår inte riktigt den. Men det fina i kråksagen är, har du en gång ställt in den till 49 så stannar den ju där. Ja, kommer den ihåg. Det är trevligt vid uppstart av utbildningar eller lektion att alla säger god morgon, säger hej till varandra.
För sen är det väldigt många som väljer att också stänga av sin kamera. Just för att minska belastningen. Både för sig själv men också för alla andra. Och kör man på auto eller sida vid sida här. Med 49 deltagare så blir det jättetungt för alla. Och den ska ju visa 49 livestreams då. Med HD-upplösningar över nätverk. Liksom. Man klarar sig långt på att liksom ha den på auto och så drar upp den till 49. Ja, då är den klar där. Och där var jag också lite väldigt snabbt visade det här med bakgrunden. Att man har ett litet gäng olika givna bakgrunder att välja på. Och detta kommer också att komma som en admininställning. Om man inte vill att de ska använda de virtuella bakgrunderna så kan man som admin stänga av det. Och det är då lite suddig, mycket suddig eller en bild. Och då gör men den admininställningen skulle vi även ge möjlighet att ladda upp egna bilder om man så ville. Vilket ja, det kan vara för lärarna. Ja, men som man bör stänga av för eleverna. Troligtvis kommer ingen att godkänna det för elever. Ja, det är enkla anledningen att det blir bara trams direkt. Några kommer ju missa det, men vi får försöka trycka på och få dem att förstå det. Att det kan bli riktigt fel på många sätt. Ja, och då har vi turen då ibland. Att jag brukar vara ganska tuff mot Google att jag inte vill att de ska förinställa saker. Men då kommer det, när det är för education, kommer den att vara som standard avstängd. Så att admin måste aktivera den, vilket är bra. Då kan de aktivera den för personal om vill. Så länge man gör det så är det okej. Så länge de inte hardkodar att man aldrig kan ändra det. Så är det bra. Ska vi ta och döda lite myter då, Kim, om när man inte har Enterprise? Gå in på nästa slide där. Ja. Yep. Och då är det så att har man inte Enterprise så kan man ändå delta i möten som andra har som har Enterprise, det vill säga att man kan vara med i små grupper, Q&A, frågor, svar och enkät, där världen har licens. Så att om man har lärare som har licens men inte elever som har licens, eller man har vissa speciallärare som har licens och inte alla lärare, så kan de ändå delta i de funktioner som det finns. Meetingspelning som vi pratade om nyss. Med licens så kommer den att fortsätta vara så kallad unlimited recording. Man kan spela in hur mycket som helst och behålla filerna hur länge som helst. Så kom de på att det var ju en superbra funktion nu under covid. Och det var därför vi har sedan i mars fått det gratis även för de som inte har Enterprise att spela in. Och det ville de backa bandet på i slutet av september. Och så tog inte covid slut samtidigt. Så sa de, men vi är lite snälla här, ni får fortsätta använda inspelning. Och så kommer vi utveckla en ny sorts inspelning som de kallar Meet Temporary Recording. Som gör att man kan göra inspelning hur länge man vill och sådär. Men själva filen kan man bara behålla i 30 dagar. Och det blir ingen vanlig fil heller, MP4-fil, utan du kan se den. Ja, det är fortfarande en MP4, men grejen är att du kan inte ladda ner den. Nej. Och du kan inte göra en kopia på den. Så att den kommer att helt tas bort efter 30 dagar. Vilket funkar ganska bra om det är en elevuppgift. Eleven behöver spela in någonting och lämna in någonting. Så ska ju läraren hinna bedöma det på en månad. Det blir en automatisk snygg gallring och rensning. Och utifrån GDPR så är det faktiskt ganska eftertraktat. Ja. Så får vi se också om den kommer med någon form av inställning. Att man kan välja. Upplägget där. För närvarande, det här med att ge feedback är ju jätteviktigt. För närvarande kan inte elever med Enterprise, för de har en Enterprise student licens, de kan inte spela in alls. Nej, exakt. Det är lite ett feltänk. Naturligtvis om de ger bort en gratis inspelning så borde ju eleverna få lov att använda den. Så där bearbetar vi Google rätt så hårt nu för att naturligtvis ska vem som helst få lov att använda temporary recording. Om inte admin har stängt av det. Det ska aldrig vara ett beslut från Google utan alltid från admin. Har man inte Enterprise, superviktigt. Har man inte Enterprise, gå in och stäng av telefonifunktionen så att inte folk har misstag. Ringer amerikanska telefoner. För det helt. Jag prövade en gång, 30 sekunder, 17 kronor. Och det ser inte bra ut när man, även om någon inte gör fel, så skapar det badwill.
Men jag ser att amerikanska nummer, konstigt. Ja, det ser misstänkt ut. Och så har vi lite slutkläm då på det här hur man startar ett meet. För det betyder mycket för rubriken där, värdskapet, vilket är avgörande för att kunna göra de här goda extra funktionerna. Små grupper, enkäter, frågor och svar. Ja. Spela in. Och då hade vi som sagt, ni kommer få länken, men jag har lagt upp ett dokument som jag har knapat ihop. Det är på engelska, därför att jag har spritt det över hela världen. Vad som händer och vilka förutsättningar som gäller om man startar ett meet på detta eller det här sättet. Och vi har ju vår lista, meet startar via Classroom. Det vill säga att man använder den länken som finns i Classroom. Den länken funkar bara för användare inuti domänen. Men efter man har dragit igång ett sånt möte så får ju mötet ett riktigt meet-adress. Om man som elev eller användare kopierar den adressen, då kan vem som helst be om att få gå med. Och för att ta värdskapet i ett sånt meet då, Kim, det är ju en hel del som har haft problem med det. Ja, och det är ett jätteproblem därför att folk använder det i Classroom, drar igång det och sen så tycker de det är konstigt att någon går in och har en lektion, så är det inte de som kan kontrollera smågrupper och enkäter och sånt. Och det är för att en elev har klickat på länken innan. Snabb lösningen för det är ju att efter varje lektion ta bort länken ifrån elevernas synvinkel. Det finns en sån visa för elever. Ta bort den. Kugghjulet inne i klassrummet uppe till höger. Så går man ner till Meet. Stänger av elevaccessen. Och sen så brukar jag också då återställa länken så att länken blir ny. Precis. Och trycka på spara. Precis, då blir det en ny länk och så sparar man. Och sen slår man inte på visningen för eleverna. Precis. Man går in själv först. Den är jätteviktig. Gör man inte det så blir det ingen poäng. Utan när det är nästa lektion så går man som lärare själv in på länken. Och när man har gått hela vägen in, då aktiverar man länken i Classroom. Då blir det rätt och då blir man själv alltid värd. Lite enklare när man körde via kalendern, Kimma. Det är jättemycket enklare. Därför att när du bokar saker i kalendern så är det alltid den som har bokat mötet som äger Meet också. Man och det är ju också en jättefin feature request ju, att man kan på något sätt, jag vet inte om du håller med om det, Kim, men det här med att man kan faktiskt vara flera som är värdar, det är en ganska het fråga. Jo, det är det. Och det är ju varianter på detsamma, men man skulle vilja kunna i en sån händelse att gå in och säga att jag vill ha två personer ska vara co-hosts utan att ge bort ägandeskapet till mötet. Exakt. Som är det idag. Så kan en nivå till. Ja. Owner och administrator. Samma upplägg som man egentligen vill ha i Classroom. Det vill säga att om det är flera lärare i klassrummet så vill man ju att det ska alltid vara läraren som äger mötet. Man ska inte behöva trixa så som vi berättade om länken nyss. Utan är man lärare så ska man alltid vara ägare av mötet. Så borde det ha varit och så hoppas vi att det blir. Så det blir lite nytt också, Kim, när man går in på meet.google.com. Det kanske du ska visa, eller? Det ska jag göra faktiskt, för det är ny. Det är faktiskt en ny. Och jag ska visa ifrån det här läget ska vi se. Där. När man har startsidan så är ju alltid de här nio prickarna att man kan välja starta grejer. Och går man ut till Meet som är samma sak som att gå till Meet Google.com så har de ändrat upplägget på sidan. Innan var det ju lite stuff, andra lite material design, runda knappar och så här. Men här är då den nya mötesknappen och när man klickar på den så får man fler alternativ. Det ena är då schemalägg i kalender. Skapa en länk som man ska använda sen och starta ett möte just nu. Och starta ett möte just nu blir exakt det. Den drar omedelbart igång ett nytt möte. Utan någon fråga om någonting, utan att plan på rätt in i nytt möte. Men vart har det tagit vägen, Kim, då, när man kan... jag vill skapa ett som heter Svarta sjön. Ja. Ja, man skriver måste inte ha en befintlig koda då, eller? Ja, det var så att de här har en ruta här för att man ska gå med i ett möte. Men om man bara skriver det man vill... att den nya mötet ska hötas och kör join, då försöker den joina ett möte som heter det. Och om inte det finns, ja, då skapar den ett nytt. Och finns det, så går man ju med i det som
redan finns utan att man vet, och då kanske man inte själv är värd. För det kan ju vara igång av någon annan. Och det indikeras också nu när du drar igång Svarta sjön här. Och då berättar den att det här är då ett smeknamn. Och att smeknamn alltid bara kan användas inom sin egen domän. Så det är inte så jättebra att man hjälptext, råkar ha, att man inte kan råka gå med i någon annans som är i Hongkong och har ett möte där borta som inte alls är med i din domän. Utan det här gäller bara inom den egna domänen. Så det är också en fördel där. Sen som slutkläm, vill du köra den här nördinfon också? Ja, jag ska visa den här. Man kan skriva för hand. Så kan man skriva att, oj, man måste vara noga med bokstäverna här. Att skriva GQMeet. Du delar bara flik nu, alltså man ser inte när du skriver. Just det syns inte där uppe. Då ska vi se. Då provar jag istället att dela fönster. Så ska vi se om du ser det då. Absolut. Du kan visa prestationsbilden kanske bara om du vill. Så vi ser adresserna. Ser du mig nu? Nu ser vi ditt URL-fält. Ja, perfekt. Det är en lite kortare adress då. Google äger ju den här korta adressen som är g.co. Och om man då skriver den g.co/meet och trycker meet, så kommer man till samma startsida. När man istället lägger till nickname, eller förlåt, man bara skriver någonting där. Jag sa ju Svarta sjön, så jag sa nyss ju Svarta sjön. Då drar den igång ett möte med smeknamn direkt. Så om jag flippar över hit då. Men det är väl skönt att man kan tillgodose nördan också lite, Kim, så man kan få extra grejer. Jag tycker det är kul. Och den sista vi hade var Google och några till har ju använt den här .new-domänen. Ja. Då kan man till och med använda den från Meet. Om man skriver bara meet.new och klickar igång så startas möte omedelbart. Så det är samma sak som att köra ett direktmöte utan smeknamn rakt in. Men det är ju lite coolt. Det kan jag tänka mig. Några tycker det är enkelt. Meet.new. Väldigt snabbt sätt att komma åt sina... Där har vi listan igen. Så, då, tack så jättemycket från oss båda för att ni har tittat. Jag vet att Kim har en ganska tight deadline här nu. Och vi hade sagt till oss själva att ha en ganska kort inspelning och vi lyckades hyfsat faktiskt. Att nästa gång tänkte vi försöka köra ett pass om hur man ska tänka till när man spelar in. Och förhoppningsvis har den här inspelningen blivit så som vi tänkte det. Ja. Det vill säga, jag och Kim här nu sitter med samma bakgrunder och syns ihop. Det är ju en grej. Men hur gör man sen när det man visar verkligen ska synas? Det är ju lite teknik i det. Så det tänkte vi försöka oss på nästa gång. Kanske om en månad. Något sånt. Det blir jättefint. All right. Då slutar vi, Kim, eller? Ja, och då klickar Anders på sluta spela in då. Yes, box. Det gör jag nu.